Håll käften. Han leker med en sån här jävla pinne, min katt. Jag är lite trött fan. Jag har så här glass här så att stör er fan inte på det, okej? Okay? Hej på er, hoppas att det är skitbra med er. I den här videon hade jag tänkt att visa lite saker. Visa lite saker. Nej, men jag har beställt käften. Jag har beställt lite saker från Wish, som är en så himla bra app. Alltså I love it. Och alltså den app, och alla vet vad det är, så att det är typ så skitjobbigt att sitta och förklara. Alla kommer typ så hoppa över det här, men i alla fall det är en skitbra app med massa bra saker helt enkelt. Och det är liksom lite så här varierat om det är bra saker. Det är liksom, det är jävligt billigt. Så att ja, innan jag skulle beställa så var jag typ så här skitosäker på att alltså kommer jag få mina produkter, typ så här ljuger om eller vad fan det är. Men alltså det är jättesäkert att handla där. Alltså om du inte får din produkt, alltså de så här säger ut en tid när produkten ska komma, och om den inte kommit inom det datumet så kan du kräva återbetalning. Så om man får återbetalning, jag har testat så. Det är skitbra och de har jävligt bra saker för jävligt lite lågt pris. I alla fall, vi kör igång. Jag har bara massa, ska vi börja med kläder? Ja, vi börjar med kläder. Och ni kommer få se hur de ser ut på, för att annars är det fan sjukt tråkigt. Så hej katten. Jag vill ha med, hej. Glasspausen. Jag lovar, jag kommer inte glömma bort den här då. Sen efter vi kommer jag bara, oh gud, jag har smält glass här. Okej, vi kan ju börja med på en gång med det jag faktiskt har på mig. Den här tröjan. Den ser ut så här, den, alltså materialet på de här tröjorna, alltså kläderna, det är liksom bra, fast det är liksom, man känner typ att det är billigt. I alla fall, den ser ut så här, skitsnygg, och så har den en luva. Och det är liksom en dräkt, så att det är liksom ett par matchande byxor också. Jättebra, inga typ snören eller någonting, men fickor, I guess, ja. Passar jättebra, och den här har jag i storlek... jag har minsta i alla fall, S tror jag det är, XS kanske. Jag ska titta hur mycket den kostar. Okej, den kostar 80 kronor och 27 kronor i frakt. Okej, nästa sak är också en mjukisdress. Och det är med typ så apor på. Och jag har den i svart, det finns massa olika färger. Men då är det i alla fall byxor och tröja. No shit. Ja, och aporna ser inte ut som gjorde på bilder. Och det visste jag faktiskt när jag beställde den här. För att om det liksom inte ser ut som på bilden, så kan man så kräva återbetalning. Så får man liksom så återbetala på den, så att jag har dock inte gjort det, men jag ska göra det. Och den där har jag också, jag har alla kläder minsta storleken, så att ja. Och de passar mig jättebra, det är typ såhär små storlekar, men de passar mig bra. Okej, och denna kostar 107 kronor och 27 kronor i frakt. Nästa sak är en sån här flawless tröja. Den är skitsnygg. Alltså den skitsnygg. Alltså materialet är jävligt dåligt, men nobody cares. I alla fall skitbra. By the way, jag har tvättat de här kläderna också, så att de håller jättebra i tvätten också. Liksom, inga problem. Jättesnygg. Kostade... Den kostade 54 kronor och 18 kronor i frakt. Okej, okay, nästa tröja är den jag tycker den passade mig, så jag vill ha den. Och det står black is my happy color, och jag har typ så alltid svart på mig, så att... Oh shit. Tänk så snygg, men den är så snygg bra. Den är i storlek S, och den kostar 54 kronor och 9 kronor i frakt. Glasspaus. Nästa sak är den här typ klänning-ish t-shirten, någonting. Jättesnygg, den är väldigt typ såhär genomskinlig. Den är typ nät på armarna och that shit. Och den kostar 45 kronor och 27 kronor i frakt. Och det här är minsta storleken, S. Oj. Nästa sak har jag faktiskt sett två gånger, och den har rätt bra. Men det är i alla fall en så här Batman, heter det? Är det Batman jag har i alla fall? Typ såhär crop top, och det är såhär, det är typ såhär bikini material. Den är jättesnygg och skitbra. Alltså det här trycket är liksom tyg, så det är liksom ingen jävla plastskit typ. Den kostade 45 kronor och 18 kronor i frakt. Och den finns även i såhär Superman tryck också. Eller fan har också. Nästa sak är en Batman mössa med lite hårstrån. Oj, alla saker lugnt mitt konsum, ni säger fuck det. Men Batman mössa, jag vill ha en mössa med Batman. Jag var desperat efter Batman helt enkelt. Men skitbra, jättebra kvalitet. Den kostade, fan jag ska titta. Den kostade 18 kronor och 9 kronor i frakt. Okej, alltså det var typ såhär alla kläder jag köpte.
Men jag har massa mer saker så att, ja, fan. Detta fick jag faktiskt idag, eller, nej men kan du låta min glass vara iväg? Okej, detta fick jag faktiskt hem idag och den var väldigt sen. Jag beställde den efter så, 2 månader sedan, men jag fick återbetala den här. Men jag fick den ändå, fett sen, ja. Det är såhär nagglitter till naglarna. Och vad kostar den här? Den kostade 18 kronor och... vad fan? 9 kronor i frakt. Skitbra. Alltså burkar är liksom mindre än de var på bilden, men fan vad det är. Den sak jag köpte var såna här kattöron, skitgulliga. Jag tyckte alltså... Nej, men gud, oj, lite snel och oj, nej men de kostade, what the fuck, gratis, what the fuck, alltså det står gratis på dem, what the fuck, okej, okay. De kostade 9 kronor när jag köpte dem och de kostade 18 kronor i frakt, men gud fan, jag ska typ så fundera på, de kommer fan gratis. Ska jag äta min glass ändå, fan, vi är bästisar, ingen bryr sig. Okej, okay, nästa sak är en krona. Ja. Okej, okay, den här, det står att den är typ såhär, den är typ finns där. Men den går typ 24 kronor och typ såhär 9 kronor i park eller någonting. Men alltså, den är fett bra typ såhär kvalitet, den är såhär fett tung. Och den är fett typ såhär glitter, diamanter-ish. Men den, alltså det är liksom typ inga band eller någonting. Alltså jag fattar inte liksom hur fan den ska sitta fast. Och fan man bara... Fuck. Jag vet inte varför jag vill ha en krona, men jag vill ha en krona, okej. Nästa sak är de här tipparna. Och det är, hur mycket är det? 500. Eller, typ, nej, 500 tippar. I 10 olika storlekar. Jättebra, funkar perfekt. Och de kostar 18 kronor och 9 kronor i frakt. Okej, nästa sak jag beställer är typ sån här, alltså handvantar-ish med så här hål i som man typ har så här i alla fall. Jag ville ha typ så tumbler eller någonting, men det skit sig. I alla fall, de kostade... vad fan, de står också att de är gratis! What the fuck? Men det är alltså i alla fall, jag köpte de svarta för sig, de vita för sig i alla fall. Men de kostade typ 9 kronor när jag beställde dem, så att, och 9 kronor i frakt typ så att... Ja, vet du, fan, skitfula. Okej, nästa sak jag beställer är fett ordentlig, men jag vet fan, jag vill ha det också. Men det är typ så här ett hår. Vänta, jag kan ta ut det. Det är alltså som en topp. Alltså det här var innan jag hade kort hår och inte kunde ha, eller jag hade så clips in lös hår så att jag kunde inte mitta topps. Men i fall fan, det ligger jag där. Men håll käft. Nej. Men det är så här som man sätter liksom runt hästsvansen. Och så har man liksom ett fett fint hår. Det är liksom plastigt hår men whatever. Den här kostar ska titta. Den kostar 45 kronor och 27 kronor i frakt. Kan du typ hålla käften? En sak är en sån här typ adapter till iPhone, vilken iPhone som, vad är ditt problem? Nej men så här till iPhone så man kan liksom lyssna på musik och ladda samtidigt, för det kan man inte med iPhone 7 vilket suger som fan. I fall, den här kostar, ja, den finns tydligen inte kvar heller, men den kostar 9 kronor och 9 kronor i köpte. I frakt också, så att, alltså den funkar, fast att du så här brusar jättelite. Och det hör man inte när man har musik, men... Och så kommer det så här upp på mobilen, det här tillbehöret stöds inte av iPhone eller någonting. Men alltså den funkar ju så att det laddar och man hör så att... Ja. 9 kronor, det är väl billigt. Okej, nästa sak är lite rörigt att visa, men okej. Det är i alla fall 10 stycken chokers, jag vet inte om jag har alla här för att jag har tappat bort fan hälften eller någonting. Men... What the fuck, den här står också att den är gratis! Men vad fan är allt gratis nu, den jag köpte? I alla fall den kostar 18 kronor i frakt och den har kostat 9 kronor, jag kommer ihåg. Det är 10 stycken showbiz på 9 kronor, så det är liksom skitbilligt. Men i alla fall, det, alltså jag pallar inte visa all, vad fan. Nej men i alla fall, det är en massa showbiz, skitsnygga, jättebra. För liksom 10 kronor, 10 stycken, det är skitbilligt, så ja. Okej, nästa sak är lite lim, nagellim. Och det var 5 stycken för... Fan vad det är gratis nu då, det här står också att det är gratis. I alla fall det har kostat 9 kronor, 18 kronor kanske kostar, 9 kronor kostar från. Jag har 18 kronor i frakt. I alla fall det är nagellim och de funkar jättebra. Det är skitbra. Nagellim, vad fan, inget intressant med det. Okej, nästa sak är lite geléfärger till en gelélack. Ursäkta. Men i alla fall det är en vit färg, en ljusrosa färg och en svart och en vinröd. Och de kostar 10 kronor styck och 10 kronor i frakt. Funkar jättebra, bara det, alltså det är typ i alla fall en svarta, nej men det är liksom, det är typ, när man har den i maskinen, den typ
blir lite typ såhär vågiga någonting ibland. Alltså den funkar, men det är lite konstigt. Men det är jättebra i alla fall. Denna sak är en sån här som är lite ofräsch i alla fall. Men det är såhär, man kan göra lite såhär naglar på det, för fan. Kostar det 10 kronor, typ 10 kronor i krock. Nästa saken är en peruk. Och denna beställer jag faktiskt för att jag och min syster ska göra en video tillsammans. När jag typ, jag ska typ förvandla mig hår. Nej, vad fan. Jag ska typ såhär bli henne och hon. Man kan inte hålla käften. Jag ska typ bli hon och hon ska bli mig. Vi ska göra om varandra. Och det här ska då se ut som Jossans hår. Jossan, min syster. Ja. I alla fall, det är en peruk. Jag kostar inte såhär 50 kronor. Typ såhär 20 kronor i fakt eller någonting. Men alltså det är fett fint hår. Det är liksom plast. No shit. Fast alltså den. Hålla käften. Men jättefin. Men. God fuck. Nej. Och fan, är glass som nej men alltså här inne, det är väldigt bra. Det är så här fint så här som man kan sätta fast i alla fall. Inte för fast för fan och jämför det. I alla fall bra för priset liksom. Ja. Ja. Och nej, jag glömde, det var en sak till. Sån här små pärlor, nageldiamanter typ. Kostade 10 kronor och 10 kronor i frakt. Okej, alltså det var allting. Och jag har beställt fler saker på sommaren som inte kommit än. För jag har beställt dem senare. Så att, ja. Men gillar den här... Alltså jag vill göra glass. Men gillar den här glass... gillar den här glassen. Nej, men gillar den här videon om ni vill ha en till wish haul sen. Håll käften. I alla fall, men ni får ha det superbra. Och så syns vi i nästa video. Hej då. Mamma långt, hej då. You began to wonder why you came where to